tappar man bollen, Belander in i straffområdet. Här kan komma ett bra läge för gästerna och där kommer första målet i matchen. Och det är nummer 20. Kan sin fotboll. Riktigt bra boll. Vad händer här nu då? Och det är ju ett bra läge. Här så, stolpträff! Och där kommer så 2-0-målet för gästerna. Och det är väl Oskar Kilgren då som efter stolpträff... Det är väl Kassem som gjorde målet, va? Vi får titta på reprisen och så kommer 3-0 på det. Och så kommer 3-0 på det och kvala sig. Försöka kvala sig upp då till Superettan. Här kommer Johannesson. Försöka hitta in och där kommer i alla fall Kassem. Och då gör han mål. Då är det 4-0.